Hallå, hallå och varmt välkomna tillbaka hit till min kanal 20:e århundradets räv. Kul att just du har hittat hit. Jag vill tacka alla som tittar och kommenterar och gillar och allt som händer och prenumererar. Det är väldigt, väldigt roligt. Jag är jättetacksam över att kanalen växer som den gör och att ja, så många helt enkelt ger så mycket positiv feedback. Det är verkligen roligt och kanalen närmar sig faktiskt en stor milstolpe. Det är en del kvar men det närmar sig och det är faktiskt 1 miljon visningar. 1 miljon visningar på 20:e århundradets räv. Vi är inte där än men snart. Jag kommer nämna när det har hänt. Men i alla fall, stort tack till alla som tittar. Nu ska vi köra en ny film här på temat Volvo PV, PV444ES. Och för er som mest gillar, jag hoppas att de flesta av er gillar att följa kanalen som den är med den här variationen mellan de olika bilprojekten och variationen mellan lite teori, lite prat, lite ja, utflykter, träffar, museer och sånt där och lite djupdykningar på olika sätt i bilhistorien och i vissa modeller. Och att ni som gillar då kanske Mercedes mer eller ni gillar Volvo mer, att ni ändå håller kvar vid kanalen, för att jag lovar att allt det här det kommer återkomma efterhand. Men man kan inte mer än publicera en bild i taget, eller förlåt, en film i taget och hålla på med en bil i taget. Så är det ju faktiskt. Så att det tar sin lilla tid. Det är mycket som ska hinnas med. Men som jag brukar säga, jag tycker det här är väldigt roligt. Så jag kommer fortsätta. Jag tänker att jag vill att den här kanalen ska ses lite som en biltidning. Fast på video. Alltså med varierat innehåll helt enkelt. Och nu blir det alltså en film på temat Volvo PV. Det är Mercedes-filmer på gång ganska snart och det är även Volkswagen kommer aktualiseras inom kort också här på kanalen. Folkabubbla kommer dyka upp mer här ganska snart faktiskt. Så ni som gillar det, häng kvar för det kommer. Nu kör vi som sagt en ny PV-film där Simon och jag meckar lite lätt med både den maronröda PV:n Foxen, alltså 20:e århundradets räv, och blåmesen. Det är lite sånt här, ja, småfix som kan vara lite extra trevligt att göra. Man får ju inte glömma bort, mitt i alla de här långa projekten, stora renoveringsprojekten, får man ju inte glömma bort de här bilarna som bara vilar över vintern och som behöver lite omsorg för att snart komma ut på vägarna. Så det blir lite av det i den här filmen, men vi börjar med ytterligare lite framgångar gällande plåtjobbet på blåmesen.
Ja, ännu en provmontering av diverse plåtar. Men nu tror jag jag har fått till den här ganska bra faktiskt. Så den ska sitta där. Jag tror jag ska kapa lite mer här först. För det är enklare att göra nu när... Ja. Jag ska kapa bort här. För att jag har ändå linjen här tillräckligt. Så jag kan svetsa dit den här. Och den här biten kommer bli svårare att skära loss. Och slipa rent här när jag har den här ditsvetsad. Så jag gör så. Så får man lägga i den. Den efteråt sen mot den här nya och det här övriga, så det blir säkert bra, alltså det övriga nya då. Ja, men då sitter det plåt här också på vänstersidan. Det blev väl ganska hyfsat. Jag har ju lagt en kant i kant här. Brände lite hål där med svetsen, men det ska jag fylla igen. Annars ser det väl ganska okej ut. Det är snyggare från insidan än från utsidan och det är ju bra. Medan, ja här har vi lite sladdar som hänger. De ska ner, det här ska bort. Här ska jag byta lite plåt. Men medan jag ändå är här och håller på och har vinkelslipen framme så ska jag kapa de här två till stötdamparna här. De övre fästena. För det ska ju ner sen, neråt. Då slipper vi hålla på och skruva med dem. Får ju välja sina kamper lite grann och skönt att ha de där övre stötdämparfästena avkapade inför att man ska ge sig på bakaxeln sen. Det är onödigt att ligga och skruva på dem tycker jag. Men trevligt nu i alla fall att det är en liten ny plåtbit fastsvetsad både på höger och vänster sida här. Så det tar sig här i bakdelen på blåmesen. Det är mycket pillande här och... Det tar mycket tid helt enkelt. Så medan jag fortsätter här, men kul är det, det ska jag säga. Medan jag fortsätter här så får ni titta på en film med ett annat tema faktiskt. När Simon och jag fixar lite grann med blåmesen, den är i alla fall inblandad. Och lite mer med den som står här under täcke just nu. Den andra
444 ESN från 1953, den maronröda, Foxen, Räven. Och det är alltså en film med ett helt annat tema. Snart är det ju vår. Ja, platt, hårt, ganska stort paket. Ja. Vad är det som är platt och hårt och ganska stort? Ja, det är nog ingen musmatta i alla fall. Och fyrkantigt. Vad kan det vara? Frågan är om det är fyrkantigt, det är som vi. En symbol. Ja, en symbol skulle det kunna vara. Oh. Det är runt. Det är ju ja. Musik, det är ju musikrelaterat eftersom det är ju en banjoratt. Kolla. Vad fint, nu ser jag inte den riktigt. Bara... Oj, vad fin den var. Är det till blåmese? Jag måste titta på den. Den var faktiskt mycket finare än vad jag trodde. Ja, lite sprickor, men den är ju jättesnygg. Men de brukar vara mycket, mycket mer spruckna än så här. Vad fin färg det är. Jättesnygg. Ja. Ja. Då till Volvo PV 444. Vad ska vi säga? 1950 kom ratten, va? Är det redan på B och B, B-modellerna. Okej, ja. Till och med LLS 1957. 50-57. Och då passar den ju i en 53. Ja. Frågan är bara vilken av mina 53 den ska sitta i. Ratten i blåmesen är ju dålig. Väldigt sprucken. Mm. Men, och ratten i Foxen. Ja, visst. Är ju lite halvdålig också. Så med tanke på att den där är så fin och så original så säger jag att den där hamnar i Räven i Foxen. Ja. För jag har länge velat ha en bättre ratt i den. De är inte så lätta att hitta. Och om man hittar en så kan de springa iväg rätt mycket i pris. Men den där var rimlig. Mycket rimligt pris. Jag trodde att den skulle bli dyrare. Och jag är positivt överraskad. Jag tycker den var jättefin. Den var mycket tyngre än jag trodde den skulle vara. Den var rejäl, en rejäl ratt. Det kanske är rätt så tjock. Liksom mm. stomme i den och så. Ja. Den känns bra. Men det var... Jag har inte känt på någon 444-ratt så här innan. Löst. Nej, men ja. Den var jättefin. Så det får ju hamna i den här som står under skynket då. Här. För den här ratten har jag renoverat någon gång och målat i lite så här fel färg. Eller det var jag hittade inte rätt. Ska du ha ett hjälp? Ja, det kan vi göra. Den här är lite för... Nu måste vi ha lyse här om det ska vara någon mening. Ja, precis. Ska jag, om man tar bort den här helt lite och vinklar om lampan kanske... Ja, vi kan kanske dra upp den på taket. Ja, jag fortsätter. Om den är... Alltså så kan man dra ner den på... Så. Vi kan låta ligga på uppe på taket. Så det går. Får den här funka om jag vinklar den lite? Det kan nog gå. Lägger den på stolen här lite så får vi. Mm. Jag ska vinkla om den här lite till. Nu något, va? Ja. Se om jag skimmer ljuset kanske. Gör jag nog, tyvärr. Ja. Sätter den så. Lägger den där kanske. Och så om vi... Det är rätt stor skillnad faktiskt på färgen. Ja, ja men det är det. Jag bara lyser in här från bak. Vi kanske ska stå på samma sida möjligtvis.
Är det bättre nu? Ja. Nej, men här ser man ju att den här är för mörk. Det är lite för mycket blått i den. Och den har ganska grova sprickor. Jag gjorde i ordning den här en gång. Och fyllde i och så. Och då var den väl rätt fin. Men sen har det spruckit upp. Med åren. Så det här tror jag blir väldigt bra. Ja, det var stor skillnad faktiskt. Ja. Och sen får den här då hamna i blåmesen. Ska vi titta på blåmesens ratt också? Och jämföra. Så här ser de ju ofta ut. Att de är så här väldigt spruckna. Ja, den är nästan som... Jag tänker på sånt där godishalsband. Ja. Med lösa bitar på ett snöre liksom. Ja. Det luktar ju lite godis här inne i och med den här. Också. Den håller den. Ja, det luktar, visst luktar det rätt mycket? Ja. Men den här har ju liksom den här typiska lite gulnade färgen som de brukar få efter ett tag. Men här då. Men vad tror du om den? Det blev väl rätt bra det där? Ja, den är väldigt fin. Ja. Nästan så jag önskar att jag hade en sån här. Ja, du har ju lite annan variant i din. Ja, jag har ju den här, vad heter den? Den är lite mer lik en sån som sitter i Amazonen. Ja, har den ett namn? Ja, det har den kanske. Amazonratten kallas väl lite så här för boomerang eller så. För det ser ju lite ut som aha, en boomerang. Just det. Ja. Och sen fick den ju en nyare ratt sen som är fjärilsratt. Eller sådär. Ja, precis. Just det. Men jag vet inte vad PV-ratten heter. Nej. Men... Jag kommer ihåg att, förlåt, nu blir det sidospår, men jag kommer ihåg att jag föredrog faktiskt PV:ns ratt framför Amazonen. Alltså den nya 544-ratten. Ja. Tycker den är lite... Men sen, visst, det är ju mer, det är väldigt karaktäristiskt med det här V-et, det här i Amazonen. Ja. Så att det är väl en smaksak. Ja. Men den här är jättefin. Ja, det är den. Oavsett. Ja, det är den. Vi har ju en 544 här borta. Jaha. Utanför. Ja, vi har ju en sån. Skulle nästan kunna jämföra. Ska vi gå och titta? Undrar om de är lika stora till början med. Ja, vi måste nästan gå och titta faktiskt, känner jag. Ja, det gör vi. Jag undrar om den är samma. Eller om den är mindre eller större. Ja, det är ju Mercedes-ratt. Ja, det är det. Jag tyckte den var lite tjock här i... Hur skiljer diametern på dem? Den är nog... Det är lite svårt, men... Men om du vänder på den? Ja, du... Inte så. Jag tror att PV-ratten är lite... Man brukar alltid höra att Mercerna har så stora rattar. Det är liknande, är det, men... Ja, det var inte mycket skillnader där. Det var det inte. Kan det vara en... Nästan identisk, faktiskt. Ja. Oh. Det är bara millimeter som skiljer, i så fall. Ja, kan det vara en halv centimeter i diameter? Ja, och den här, jag skulle säga att den här är nog lite tyngre, men den här är ju mer högre densitet, för här är mycket mer ratt, liksom. Ja, där sitter ju en del av navet med också. Ja. Det går ju att plocka bort. Så jag blev faktiskt lite överraskad över hur lätt den här var då, fast den ser så tjock ut jämfört med den. Ja, men vad spännande faktiskt. PV har samma diameter helt enkelt. Ja. Eller marginellt mindre. Sen är det lite annan. Det är ju lite annan. Den här har ju lite större knottror liksom. Ja. Djupare. Och det här är sådana små knottror. Ja. Jag undrar om inte den är lite tjocka också. Det känns lite. Mm. Kanske också inbildning. Ja, men lite tjockare är den nog. Ja. Möjligen. Men de är lika. Ja, väldigt lika. Så ska vi titta in här också då. Ja, här är 544 då. Nu är det kanske inte det allra mest representativa skicket. Men ta mig friheten och riva ner en bit här. Så. Vad ska man kalla den formen? Det är lite som en måne, men ändå inte. Nej. Och jämför med den här. Den här är ju som mer som ett halvcirkel. Ja. Och sen är det ju dessutom det här är som ett V, de här ekrarna, men här är det tre ekrar. Ja, precis. Storleken då? Ja. Den är nog rätt lik.
faktiskt. Känns det som det är samma gjutning där? Knopparna på baksidan. Själva kransen kanske är ungefär samma. Fast den är spetsigare. Det är faktiskt inte samma knoppar, nej. Och den är ju spetsig, alltså den här är väl rundare, va? Ja. Den här är mer liksom platt så, och lite mer trekantig. Ja. Och den är mer rund. Och de knopparna är betydligt bredare. Här är de ju ganska små liksom. Ja, precis. Så det är trekantig ratt kan vi säga då i PV544. Det Austin Allegro hade ju sen fyrkantig. Och det här är det inga kanter då? Ja, det är det väl då. Ja, nej, men vad kul faktiskt att göra den jämförelsen. Det har jag aldrig gjort tidigare. Jag hade en Peugeot 404 en gång. Och, eller vi hade ska jag säga. Men, och den ratten, ja, den såg inte ut som den. Men det var lite samma stuk ändå. Och den här, jag tror det är en helt rund signalring i den. Men mannen som hade haft den innan, han hade sågat av signalringen. Så här på två ställen, så det var liksom bara undre delen kvar. Så att han kunde sitta liksom med händerna in så här och styra. Alltså typ med det här greppet då på båda sidorna. Och så det var liksom uppslitet här i ratten. Man såg att han hade haft sina nävar där hela tiden. Men jag köpte en riktig ring till då. Jag kan förstå det. Jag kör faktiskt rätt ofta så när jag kör långt. För då blir man blir lite trött av att ha armen så liksom. Ja. Och då är det lite skönt att vrida 90 grader. Och då blir det ju naturligt att hålla antingen där eller där. Mm. Och här känns lite... Ja, jag kan tycka det är lite, känns lite tryggt liksom. Ja. Men på en sån här skulle man kunna göra det. Om man bara är försiktig så man inte tutar. Ja, ja precis. Ja. Och på den här är det nog inte särskilt skönt att hålla så. Faktiskt. Nej. För det är lite kallt där och lite... Ja, ja, frågan är hur man kör. Ja, men vad kul. Vi går in och ser vad vi kan göra med den här. Jag tycker vi ska montera den. Det är väl synd att inte göra det. Ja, den är ju ändå inte i någon förpackning så det kan vi väl ja, kosta på oss. Vi gör det. Det är lite, vissa sådana här rattar har ju markerat att det är tänkt att man ska hålla dem med viss position. Vi kan vara med, jag kan säga det. Ja. En sak jag tänkte på här nu är att den här har de ju tänkt att man ska kunna hålla den hur man vill. Här är ju knottror hela vägen. Och det är ju lite olika och att ibland är det ju liksom att man ser att det är tänkt att man ska hålla den så här. Ja. Jag för mig att det är så på min Saab. Lite som på en modernare bil. Min BMW E39 med den här M-ratten, M-sportratten, den har ju liksom ett särskilt grepp. Mm. Det är kanske något sånt. Du menar att Saab var föregångare på det? Jag tror det. Nu är den ju här. Jag vet inte sen hur det blev på 140, något sånt. Lite nyare Volvo. Nej. Med V4-ratten. Hur mycket ändrades den från tvåtaktarens ratt? Jag har faktiskt inte riktigt... Det var ju en annan ratt som kom 68 eller... Eller var det med långnosen? Nej, när långnosen kom det nog en ny ratt. Okej, okay, ja. Och sen bytte de nog 69 igen när de bytte front, tror jag. Nu får ni rätta mig här. Ja. Men de bytte ratt några gånger på Saab 96. Okej. Okay. Ja, jag kan inte tillföra något där faktiskt. Men däremot vet jag, apropå Volvo... Sen Volvo 140... 1973-74 de hade ju samma ratt som tidig 240 eller den allra första 240. Det var ju fortfarande bakelitkringla då, men med den här jättekudden i mitten. Oh, och ja, den ratten hade ju inga sådana särskilda grepp vill jag påstå, utan den var nog ungefär som de här. Mm. Men den där är ju fin. Ja, jag gillar den. Vad tror du, är den samma storlek eller mindre? Den ser mindre ut. Den är mindre, kolla. Den är faktiskt en rattkringelbredd. Mindre, ja. ungefär så mycket. Ja. Någon centimeter. Här får man ju säga att Saab var tidiga med den här säkerhetskudden där i mitten. Ja, den är ju ändå, som sagt, jag tänker att den här kom väl 65. Redan 65 alltså. Jag tror att den kommer långnosen. Ja. Men jag skulle inte ta gift på det. Nej.
Jag tror att det här är väl den instrumenteringen som kom med långnosen. Ja. Men det kan vara att det kom senare också. Jag är lite osäker. Men den såg ju ut så här. Utvändigt så såg den ju liknande ut. Alltså själva fronten mellan 65 och 68. Då. Jag tror att den såg ut instrumenteringen och ratten också var. Mm. Ja, just det. Så är det på den. Nu ser ni kanske inte det så bra. Men den har knottror överallt. Men det är långt mellan dem. Så jag tror det menar att man ska hålla mellan knottrorna. Men den här profilen här. Den är ju lite som på PV544. Den är lite mer trekantig om man säger så. Jo, här är den ju ganska rund. Och sen har den som en liten fåra här. Ja. Och här är den ju helt platt här istället. Och har nästan som en kant. Ja. Och sen är baksidan ganska rund och så finns det ju, ja men som sagt, där är knottror, men de är mycket glesare. Så det är nog tänken att man ska liksom känna var man är på något sätt. Hur många steg man flyttar handen typ. Ja. Ja men vad fint. Jag undrar vad det är för ett flygplan de har tänkt sig att de har kluvit där. Eller kapat. Ser det inte lite ut som en, om man tänker att man skulle ta typ flygande tunnan eller något? Ja, den är rätt så rund. Snygg. Ja, den är fin. Ja. Men den här då? Ja. Vad gör vi med den? Vi sätter i den i Foxen. Fox. Nej, det är ju inte Fox. Jag kör ju runt med det där ibland. Eller framförallt när man är på utställningar eller sånt. Eller träffar, ska man väl säga snarare. Så tycker jag det är kul med den här, för det är originalnumret till den bilen. Men sen gjorde jag ju ett litet fynd här också. I mina egna gömmor. Något som har varit borta länge. Och det var faktiskt skylt här av en generation som jag inte trodde att jag hade kvar. Jag kan ju inte åka runt med det där hela tiden, för det är inte lagligt. Och då har jag använt mig av den här skylten. Som är den fulaste generationen av de här skyltarna. Den är i plast och de här är inte i någon form av relief. Och det är ett bedrövligt typsnitt rent ut sagt. Och de är ibland, sitter de på olika avstånd och det är olika tjocklek på liksom själva siffror eller bokstäver ibland. Så att man kan se hemska exempel. Det här är väl inte så farligt, men snygg är den ju inte. Det här är ju en, den här kom, jag är lite osäker, men säg, ja, en bit in på 90-talet kom den. Och sen har vi ju den här då, som ju är precis samma, som är plastvarianten av den första, av de här nya generationen, nutida generationens skyltar då. Den här kom ungefär 1983. Och den är ju ganska snygg egentligen i sitt typsnitt och utförande. Bara att den är i plast. Och de här, jag vet inte vad de har varit i många år. Men jag har inte hittat dem helt enkelt. Men nu dök de upp. Så, nu kommer jag då slippa att använda mig av den här fulaste varianten. För det har skämt, nu kan jag använda den här. Såvida jag inte tar då aluminiumvarianten. För det hittade jag också en. Det är väl bra. Så då kan jag ta den istället. Vilken tycker du jag ska ta? Ska jag köra med vänta, ska jag lägga ifrån mig någonting här. Den är ju inte i bästa skick. Är det snyggare att ha den här plast framför den aluminium som inte är i lika bra skick? Det är ju lite, texten är ju liksom lite djupare på den. Ja. Alltså lite, det är lite större skillnad där, det är lite mer relief eller? Mm. Men ska jag köra med den? Är det inte något som inte stämmer riktigt där? Hur menar du? Ja, siffrorna. Siffrorna? Nej, ja, men huvudsaken är ju att det står Fox. Det siffrorna, spelar det någon roll menar du? Jag tänker att Fox är väl det viktiga. Ja, för kanalens skull, men jag vet inte vad polisen tycker. Du menar de tycker något annat? De tittar kanske också på kanalen i och för sig. Ja,
Nej, men du har kanske en poäng där då. Det får bli den. Det får duga. Ja. Men eller? Det är nästan samma baklänges, men inte... Nej, det är ju... Nej, det är det inte. Ja. Nej, jag blir för gärna. Ja. Man kanske skulle göra en sån som heter... Fox. Ja. Men vad kommer... Det kanske vi får veta en annan gång. Hur blev det fel nummer liksom? Ja. Vad hittar de på? Man undrar ju faktiskt. Vägverket var det då? Eller Trafikverket? Eller vad, vad hette de? Inte Transportstyrelsen i alla fall. Trafiksäkerhetsverket hette det ju länge. Sen om det var de som höll i det här. Jo, men det var det nog. Mm. Men i alla fall, jag blev glad för det här. För nu kan jag istället använda en sån här skylt. Som är visst plast, men looken är betydligt bättre. Så det är kul. Ja, den är snygg. Nästan lika snygg som den här ratten då. Ja, nu tar vi ratten. Ja, det gör vi. Och den skulle ju sitta i den här Foxen, sa vi ju. Eller hur? Och sen ska vi se om vi kan ta den ratten till blåningen. Just det, just det. Så vi börjar med att plocka bort den här ratten här inne. Ja, du frågade något vad det där var. Ja, det där. Och det är ju faktiskt också en ny grej till den här bilen. Som den ska få nu under vintern. Vad är det, mjuk? Ja. Det är ju en... Jag tycker jag känner igen det här. Ja. Det ser ut som att det skulle passa på en tändspole typ, men... Det är ju inte det. Du tänker att det skulle vara en... Som en liten mössa till kanske. Ja, sån här... Vad heter det? Fuktskydd. Ja, typ. Låla den lite varm på vintern. Nej, men det är ju en inredningsdetalj. Är det till växelspaken? Ja, visst är det det. Jaha, ja. Växelspaksdamask. Och jag har ju en där, men den har jag faktiskt målat själv. I röd metallic. Och jag tycker det blev bättre än man kan tro faktiskt. Men jag tror den får flytta till blåmesen och så sätter jag den här nya i den här bilen. Ja, det är lite annan form faktiskt också. Det kanske är att den har åldrats. Jag tror att det bara är som den sitter. Det är nog egentligen samma form. Att den är lite nedtryckt så här, ja, så att den blir platt. Ja, precis. Den är inte jättegammal. Den, alltså det är inte originaldamasken som sitter i. Utan kan man måla på sånt här gummi? Ja, tydligen. Det har gått ganska bra. Har den varit grå eller? Ja. Ja, ja. Ja, det var ju bra. Man måste våga prova. Är det dubbelkommando vi ska ha här eller? Ja, men titta vad kul. Nu får vi faktiskt plats. Nej, men här ser vi de här som vi visade i klippet där också. Att det är lite sprucket här. Men nu lossade jag den här skruven, så då tar vi bort den. Så. Ja. Och sen ska vi ta bort den här. Och där sitter det ju en låsning där också. Ja. Här kan man, är det bra att koppla ur batteriet, för här kan man få tutfenomen annars när man håller på med det här. Det har jag fått några gånger och blivit lite skrämd. Sen tycker jag det är bra om man sätter ratten lite så här i bra läge. Mm. Men det där måste vi ju knacka. Vad är det för? Är det typ 27 eller någonting? Det ser väldigt stor ut. Jag tänker att jag vill återanvända signalringen i den här bilen. Alltså den som jag tog bort från bilen. Aha. För den tänker jag är original till den här bilen. Okej, okay, ja. Så då vill jag ha kvar den. Och den här får bli... Oj. Den här får vi då sätta i blåmesen. Ja. För den är ganska rostangripen här. Knottrig, den som är i blåmesen. Så det här blir ett lyft där. Så. Hur stor var den här egentligen? 32 var det. 32. Mm. Det var kanske onödigt lång förlängare här, men... Oj! det satt ju inte hårt alls. Undrar vem som har skruvat dit den. Ja. Hur länge har du ägt bilen? Ja. I år är det 43 år. Det kanske också är en sån där grej man ska spänna var 44 år eller något. Ja, precis. Ja, det är jag som har satt dit den såklart. Sen finns det väl det som tycker också då, eller tycker, och det är väl klokt att man
kan rycka i ratten lite så här med den kvar. Mm. Så man inte får den i på näsan. Smart. Ja. Så där. Och nu har vi den ju här är förresten den här. Aha. Och det här är en originalpryl då från 1953. Sommaren 53. Mm. När bilen tillverkades. Och en sån här, byter man ratt för ofta så kommer ju den här gå av förr eller senare. Men det, den har klarat sig. Men då ska vi se här. Så någonting va? Mm. Och så. Ja, där kom den. Odramatiskt. När man väl har gjort det, lyft lite i förväg där. Och sen, ja här är ju den fina mekanismen till blinkersen. Oj ja. Härligt. Fjädrar och grejer. Som en liten, ja vad ska man kalla det, inte som en kam riktigt men. Det ser nästan lite ut som en brytarspetsa. Ja, lite eller som ett schweiziskt urverk. Ja, lite så. Fint var det. Ja. Behöver man smörja det här någon gång var 50 år eller något? Man kan göra det varje gång man byter ratt. Ja. Men inte för ofta för då går den här låsringen sönder. Ja, ja precis. Ja. Nej, men så måttar vi in den lite så här då. Ser väl ganska rakt ut. Eller hur? Och sen där. Hoppas vi att den passar. Nu då. Nu går den ner va? Mm. Ja, just det, den fjädrar så. Upp lite. Krävdes så. Lite. Ja. Sen kan man ju göra så. Det brukar jag egentligen göra när jag byter. Eller sätter dit rattar. Att man får köra lite helt enkelt. Mm. Och se så att det står rakt. Man byta. Och då ska man ju inte dra åt den för hårt då. Och sen gäller det bara att komma ihåg och. Eller? Är det så? Det är så det går till. Då tänker du inte dra åt. Att man drar den lite löst. Att man tänker att man ska justera den och så glömmer man att dra åt den. Så kan det ju vara. Fast den satt ju med låsningen så det var ingen risk att den, skulle lossna. Nej, så länge man har den så. Ja. Ja, det blir ju rätt så hårt där också. Man drar så. Jag tror det är bra så. Va? Hur känns den? Det? Känns den? Det känns bra. Det känns bra. Ja, inte då vi vika upp det där. Hoppas den inte går sönder den här gången. Då kan man vara lite rädd om det här i och för sig. Så, nu kan den inte komma någon vart. Men det här matchar väl rätt bra va? Och mot knoppen och det här. Ja, ser fint ut. Hur var det nu? Den här knoppen är inte ny va? Nej. Du bytte, men i blåmesen så satte du ut en ny knopp. Så var det va? Ja, det fanns ju ingen i den. Precis, men här hade du en. Som ja. Ser fin ut ju. Ja, precis. Så. Där ja. Och så får man då försöka få till det här hålet. Där är skruven. Fin liten spårskruv här. Med någon fin gänga. Mm. Så. Kolla. Svårare än så är det inte att byta ratt i en Volvo PV från 1953. Nu var ju inte det här någon how to instruktion egentligen, men är det någon som hjälpt av det så skadar det ju inte. Naturligtvis. Men det är ju ganska rakt på, det är inte så mycket som kan gå fel egentligen. Ja, det är väl om man glömmer skruva åt den då. Du är inte rädd att det ska komma någon, du vet, och stjäla ratten och sälja? Som det är.
Nu när det är ju så himla, jag menar på nya bilar så gör de sig omaket fast det är jättesvårt med all el och... Ja, precis. Du menar de tar airbagar och sånt? Ja, man skäl ratten liksom. Ja. Kan man, det här är ju lättstulen så att säga. Fast i och för sig, man måste ha en 32 mm hylsa. Det kanske man inte har i... Sådär. Nej, jag vet inte om den fortfarande är standard i en hylsnyckelsats. Men... Och sen en liten spårmejsel. Eller ganska bred egentligen. Mm. Nej, men vad kul. Ska vi testa mesen också? Ja. Den här är väl i och för sig... Ja, då får man ta upp mattan här. Det är lätt om man inte har någon som sitter här och... Nej, det gör inte så mycket. Ska vi ta fram den här då? Oh, ja. Här är den nya. Så. Och så får vi skruva av den här... Den då. Och så vi vågar oss på att vika undan den här fina mattan. Men original så ska ju de här vara, de sitter ju med, alltså skruvade, en liten skruv på varje sida här. Men det är ingen märkning för vad skruvarna ska vara, nej? Nej, det är det väl inte. Det får man liksom känna efter. Men jag har fuskat lite där för att, ja, jag har inte fått till det helt enkelt. Och sen har jag lagt på lite extra isolering här, ljudisolering. Hur nära kom du i färgen här om vi tittar på? Så jag... ska den inte vara när den grå. In lite. Det är ju rätt stor skillnad. Ja. Det får man säga. Ja. Och sen... Alltså det är ju inte helt långt. Den här är ju snyggare. Den är närmare instrumenterad. Alltså, ja, visst är den det. Den är ganska lik den här röda du har. Men det är likadant de här kickpanelerna där. De har ju också lackat med sprayburk. Jaha, du har gjort det? Grått, ja. Ja, det är lite annan. Men det är för matcha lacken här, typ. Ja, de ska ju vara röda. Men det finns ju inte röda att köpa. De är rätt nära varandra, det är samma färg. Ja, det är det säkert. Ja. Sen blir det ju lite annat när man målar på gummi då med den här gråa bakgrunden. Ja, just det. Men de där tycker jag har blivit väldigt bra. Den är fin. Men då så, ska vi sätta i den här lilla... Extra utrustningen. Just det. Extra isoleringen. Och sen... vi ser här. Se. Okej. Då ska det vara... Sådär va? Så det är lite platta än i åtta. Ja. Det där ser väl väldigt lovande ut. Snyggt va? Mycket bra. Du, är det bara föraren som har värme för fötterna? Nej, det där är defrosterfläkten. Och slangen fattas. Ja, så den går upp här under. Ja, men den funkar inte faktiskt, den där fläkten. Och det är lite synd. Jag skulle vilja ha tag i en som funkar. Eller om man kan renovera den som sitter där. Den är ju väldigt lättåtkomlig i alla fall. Ja, det är den. Ja, sen kommer det ett utblås där borta. Ja, till precis. Fötterna då. Ja, och visst, det går ju bara ut på förarsidan. Men det sprider väl sig. Ja. Och det här är ju original, alltså Trelleborg original. Det är Trelleborg-märket. Original röda gummimattor då. Som jag lyckades få tag i oanvända, så kallade nos. New old stock för ett antal år sedan. Det är ju ett riktigt fynd. Så det var mjukt gummi också. Ja. Nu ska ju det här sen stoppas ner under de andra mattorna och det. Men det kanske vi kan göra off camera. Men ska se här. Snygga till det lite i alla fall. Men det där var väl en förbättring. Det var väl trevligt. Med en ny damask. Och grejen med de här också, det är ju att man tycker att, nu har jag lagt lite extra ljudisolering i den. Mm. Men för, jag för mig att de har en isolering som original i sig. Mm. Men det följer ju inte med när man köper en ny då, en sån här nyproducerad. Men jag vet att även om det bara är lite spricka i de här så gör det faktiskt en hel del på ljudet. Ja. Så att de är
ja, då är bra att ha en sån i bra skick. Alltså den här gamla växellådan låter väl lite grann. Ja, de gör ju det. Sen är det ju snyggt också. Även om jag tycker att min var redan. Den andra. Ja, den försvann. Den är under benet där. Ja. Att den här faktiskt är väldigt snygg. För det blir ju en härlig metallic på den på något sätt. Va? Okay. Men den här får blåmesen. Ska vi gå över till blåmesen och se om vi kan mecka lite där också? Ja, men det gör vi. Det där blir jättebra. Ja. Nu byter vi bil. Ja. Ja, den här damasken är väl ingen större mening och ska vi sätta den där? Oj. Ja, det var. Jag tog den vägen. Väldigt dålig passform. Ja. Ja, det blir den. Den tar vi en annan gång då. Ja, jag tror det. Den är lättstyrd. Ja. Behöver ingen servo. Nej. Kan man ju undra när den här ratten då var av senast. Och frågan är också hur lätt den är att få av. Det lär ju visa sig. Den här kanske har suttit ännu längre än, ja, du har väl haft av ratten någon gång i relativt modern tid på den andra bilen. Oh ja, det har jag. Men den här har jag aldrig haft av den på. Den borde ha suttit då sedan 70-talet. Ja, i vilka lägen har man av en ratt? Ja, det där var ju lite... dammigt där. Ja, det ser inte riktigt. Lås? Nej. Där är låsgrejen borta. Och den här manicken till tutan där. Ja, fjädern är väl där inne. Men den här hoppade ut. Fast det gör nog ingenting. Den har nog sin funktion ändå. Okay. Men låsningen är ju borta. Nej då. Det var inte bra. Men här ser man ju skillnaden i skick på de här två. Så den här är ju betydligt roligare då. Absolut. Så bara det skulle ju göra skillnad. Ja, ja. Och sen är det här ju rätt risigt också. Ja. Den är ju lite snyggt patinerad på sitt sätt. Men vad var det du sa i klippet? Du sa som ett godishalsband ungefär. Ja, lite så. Att den har, det var ju en bra liknelse. Nu ska vi se hur väl den här sitter. Jag tror att ett godishalsband är ännu lite sämre. Ur hållfasthetssynpunkt. Ja, antagligen. Lossnar så lätt. Ja, skruven var inga, eller muttern var inga problem. Ja, det var ju väldigt. Sen är frågan hur hårt den sitter på splinesen, men i och med att, oj. Nu använder du inte din metod. Nej, det gjorde jag inte. Då har du rätt i. Vågar du det? Men, vi kanske ska göra så då. Ja, det var synd. Alltså de här... Japp, där kom den. Ja. Här behövs ingen rattavdragare. Kolla. Så bra det gick. Kul. Jag tänker att egentligen så ska det ju... Är det ju fortsatt demontering som gäller här. Vi vill inte se hur det ser ut. Bara hänga på den lite löst. Vill vi det? Ja, det vill vi. Jag vill det i alla fall. Ja, men vad bra. Då så. Här är förresten en väldigt rostig blinkersspak. Oj, oj, oj. Men det har jag en annan som är bättre. Ja, det är lite svårt för det är liksom inget... Inget motstånd. Jo, där kom den. Kolla. Nu får vi se. Nej, men det är helt rätt, Simon. Det ska ju vara ett komplett byte, skifte här. Ja. Sen har vi inte kommit att köra härifrån direkt nu, men... Med den här bilen? Ja. Inte i det här klippet i alla fall. Jag var inte så säker på det. Vi blir kvar. Jag åker inte hem för den här bilen är körklar. Okej, då kan jag handla lite då. Ja, gör det.
Gör gärna det. Vi har ju kyl och spis i och sig. Ja. Lite nödproviant och lite sovsäckar och ja. Nu. Det här kan vara lite. Oj. Det kan vara lite svårt att få in när det sitter en skruv här. men lite kan det vara att man, att man får lirka ändå. Så här lite grann. Den sitter lite tajt på de där klackarna. Ja, den gör ju det. Inga fler skruvar, nej. Det är bara en. Så, där kom den. Kolla, ja. Så. Det här blev stor skillnad. Alltså färgen gör mycket. Att den är inte så, den är så himla gul den där. Ja, det är den. Den här är lite mer blåmesfärgad. Mm. Jo, den passar ju rätt bra med instrumentbrädan här. Ja. Kolla vad snyggt. Ja, det blev faktiskt. Det blev faktiskt ett rätt bra lyft. Ja. Som jag inte. Jag hade inte räknat med att det skulle bli så. Ja, det var fint. Ja, det känns faktiskt. Det var stor skillnad. Ja, det är det ju. Och just med. Nu kan jag sätta i den här. Ska vi ha den här som prydnad inne på Hotell Ernst? Ja. Det är en till vinst med det här. Ja, det är det faktiskt. Den är fullständig rattrockad. Ja. Nej, men alltså, visst är det skillnad. Ja, på verkligen. Det här. Verkligen. Ja, och det var sista steget här i projekt Blåmesen. Nu är det besiktning som gäller. Det är väl ratt. Det är väl det viktigaste. Eller? Den har ju pedaler med faktiskt. Ja, precis. Det är bara det där med att damasken inte riktigt passar det här. Ja. Det är det som, jag tror det kan bli en anmärkning på det. Det kan bli det, men då får man köra en månad i alla fall så får man åtgärda. Ja. Kan den passa här inne tror du? Ja. Vi har ju inte så många krokar att hänga den i. Men inte direkt. Har du någon idé? Du kan hänga upp den. Det känns ju lite synd att lägga den i kylen, va? Ja. Lite tråkigt. Vad har vi? Där är ju en spik, eller det är en skruv heter det. Ja, kolla. Där, som om det var förberett för det, men det är det faktiskt inte. Ja, men varför inte? Så, va? Ja. Som en första lösning är det ju inte så dumt. Nej, det var nästan som gjort för det. Jättebra. Och vi har inte tv-kockat det faktiskt. Nej, vi har inte det. Man kan tro det. Ja. Men vad kul och tack för hjälpen, Simon. Det var kul att få ratta lite. Ja, man måste ju göra det ibland. Och som sagt, man får inte glömma sina de bilar man ska köra med. De som faktiskt fungerar. Och. Ja, precis. Nu har man ju tid, det är mer grejer jag skulle vilja göra. Det här är ju mer estetiskt, men jag skulle behöva gå igenom vissa saker på Foxen här innan det blir vår. Vi får väl se vad man kan göra. Mm. Vad har du som ska vara ute snarast? Ja, det är väl Saaben faktiskt, men jag tror inte man kan kalla den för det är inte lite motsvarande. Ja, du har ingen direkt så. Ja, det är Trabanten då som är kanske mer bara vilande över vintern. Nästan, att kanske att transiten fungerar bäst faktiskt. Ja, transiten ja. Ja visst. Naturligtvis. Den behöver bara en ny kylare. Det är ju inte så stort. Och en chokvajer. Ja, precis ja. Det hade varit bra. Det är två ganska små. Och så nya bromsledning. Nej, just det. Det är Klasen jag har. Och sen något sånt här som gör att inte fläktremmen skapar hörselskador. Ja, just det. Om det nu, jag vet inte om det är remmen eller om det är att själva skivan är sliten och så. Nej, just det. Ja. Men ja, så det är det. Ja. Det är slirande remmen, kylare, nya bränsleledningar och chokvajer. Det låter inte så mycket. Det är inte så farligt. Och det kollar ni ju på Veterandoktorn då, Simons kanal naturligtvis. Men ja, men vi tackar väl för det här. Och kom ihåg nu att glöm inte bort era egna bilar.
fixa de här lite små grejerna som ligger och väntar och sätt dit de delar ni har köpt helt enkelt. För snart är våren här och då vill man ju tåka. Verkligen. Ha det bra. Vi ses snart igen. Hej då. Hej hej.